sitter och kikar i en gammal mapp som rymmer minnen från barndomens tid. En skör av ålder gulnad papperslapp, den ger mig ingen frid. För på det bladet står det ganska knappt att läsa om skogen som låg bredvid. Den plats vi ofta lekte vild ta fatt, det var en härlig tid. Men när jag läser om Forsmans fru, vi gömde skatten, det minns jag nu. Men den blev aldrig funnen, så var det visst. Om den är kvar, så är det trist. Vill du finna, så är väl det stor tur. För just här idag vädras min fatabur. I hörnet där vi plockat vitsippor, där var hon med gömde låda med gott. Några chokladbollar med pärlsocker, det tyckte vi var flott. I hål i stenmur tryckte vi in den, och tanken var att vi dagen därpå skulle få grannbarnen att finna den. Men sjukdom utbröt då. Så när jag läser om Forsmans fru, då minns jag skatten vi gömde ju. Och när lille Henrik väl blivit frisk, får vi till ån och fånga fisk. Så skatten, den är nog kvar i mur. Chokladbollar vädras ur min fatabur. Om lite gotter i en liten låda kan fylla 40, kan du beskåda. Om du vet var vid Sipperbacken nu var, och ifall stenmuren är kvar, tänk vad man sparar inuti dammig mapp. Blott några rader på en nött gammal lapp. Men kanske hämtade hon Forsmans fru, hon hade väldig fatabur. Det minns jag nu.